Välkomna till kvällens Apologia Live allihopa. Roligt att se era namn i deltagarlistan. Och jag som pratar heter Martin Helgesson och jag arbetar för Apologia Centrum för kristen apologetik. Och det känns jätteroligt att igen få säga välkommen till kvällens Apologia Live. Strax släpper jag fram Sebastian som kommer att tala i 30-40 minuter, någonting sånt där. Efter det så släpper vi fram era frågor i Q&A via Q&A-knappen där nere. Jag kommer ge er instruktioner för det efter presentationen. Och så kommer vi att avrunda ikväll strax efter klockan 8, om lite drygt en timme. Jag har äran att ha två doktorer med oss ikväll och jag är ingen av dem. Sebastian Ibstedt, som ni ser framför er, är doktor i biologi. Han är dessutom doktor i den vanliga folkliga bemärkelsen av läkare som arbetar med att utreda genetiska sjukdomar. Så dessa två doktorer, Sebastian och Sebastian, ska få hålla i kvällens ämne och är alldeles ypperligt kvalificerade för det, vilket vi uppskattar. Sebastian är också ordförande för Svenska Apologetiksällskapet och vice ordförande för Clapham-institutet. Hur han hinner med allt det här har jag ingen aning om. Men vi är glada att han kunde hitta en liten lucka i sin kalender och hälsa på här hos Apologia Live. Så Sebastian, välkommen. Tack så mycket Martin och kul att vara här. Som biolog så är jag väldigt intresserad av Bibeln och som kristen är jag också väldigt det kan man säga, väldigt intresserad av vetenskap och väldigt intresserad av Bibeln. Båda de här två är relevanta om man är biolog, tror jag, och om man är kristen också för den delen. Vetenskap och Bibeln, och då kan man ju notera att ibland så verkar det som att vetenskapen och Bibeln säger olika saker när de uttalar sig om samma sak. Och då har jag frågat mig ibland, vad betyder detta? Vad ska vi göra då när det verkar som att de säger emot varandra? Finns det en konflikt mellan vetenskap och Bibeln, och i så fall, har Bibeln fel eller är det vetenskapen som har fel? Eller är det vi som har fel när vi tror att det finns en konflikt och i själva verket så finns det ingen konflikt? Så det jag tänkte prata om ikväll, det är ifall vi kan lita på Bibeln. Finns det fel i Bibeln, och om det finns fel i Bibeln, och då syftar jag på naturvetenskapliga fel då. Är det ett problem i så fall? Och vi ska först gå igenom lite teoretisk bakgrund kring inspiration och felfrihet som man brukar prata om när det gäller Bibeln då, och varför det är viktigt, om det nu är viktigt. Och sen ska vi försöka tillämpa detta på några mer eller mindre problematiska bibeltexter som verkar vara vetenskapligt felaktiga. Så det är planen, och jag kommer inte att ge alla argument för allting, hur vi vet att Bibeln är inspirerad och hur vi vet att den är felfri och så vidare. Det finns ju inte en chans att hinna med det, va? Utan det blir lite av det, men framförallt så kommer det att handla om vad de här sakerna innebär i praktiken och ett antal konkreta exempel. Och då har jag gjort en bild här då om mig. Vem är jag som ska prata om detta? Jag är som sagt inte teolog och inte bibelforskare, utan jag är en enkel biolog och läkare som intresserar mig för de här sakerna. Och jag råkar också vara involverad i de här två organisationerna, Svenska Apologetiksällskapet och Clapham-institutet. Och vill man veta mer om det så kan man titta in på de här sidorna då. Så Bibeln är inspirerad. Det brukar vi säga och det tror vi. Men vad innebär det då? Det innebär att bibeltexten är utandad och inspirerad av Gud. Det är det vi menar när vi säger att Bibeln är inspirerad.
Och då står det så här i andra Timoteusbrevet: hela skriften är utandad av Gud och nyttig till undervisning, till bestraffning, till upprättelse och till fostran i rättfärdighet. Och vi brukar ju ofta tänka att Bibelns författare var inspirerad av Gud, men så står det ju faktiskt inte. Utan inspiration är en egenskap hos texten och inte hos författaren. Och det är alltså slutresultatet som är inspirerat. Och Gud använde människor, tror vi ju, som levde i en viss historisk kontext eller sammanhang för att kommunicera. Men det är slutresultatet som är inspirerat, och det behöver vi hålla i bakhuvudet, för vi ska återkomma till det lite senare. Vilken text är det som är inspirerad av? Vi har ju många olika textvarianter och läsarter som är lite olika. Och svaret är att det är originaltexterna, originalmanuskripten som skrivs ner först, som är inspirerade av Gud. Det är brev som Paulus faktiskt skrev till de kristna i Rom, och inte alla kopior som har gjorts efter det eller alla översättningar. Sen kan man ju förstås argumentera för att Gud har sett till att bevara sitt ord, och det finns goda skäl till att tro att han har gjort det. Men det är inte det vi menar när vi talar om inspiration, utan inspiration är en egenskap hos originaltexten. Vad är det som är inspirerat då? Ja, det är ju hela skriften. Det är det som vi läser i andra Timoteusbrevet. Hela skriften utan av Gud. Så vi kan inte välja ut vissa böcker och inte andra, utan alltihop är inspirerat. Och dessutom så är det inspirerat ner till själva orden. Det kallas för verbal inspiration. Och det är inte bara de allmänna idéerna eller tankarna som är inspirerade, utan den exakta ordalydelsen. Och argumentet som man brukar lyfta upp för det är att författarna ofta bygger teologiska utläggningar på enskilda ord eller bokstäver. Paulus bygger bland sina argument på skillnaden mellan singular och plural, alltså enskilda ändelserna hos ord. Så hela Bibeln är inspirerad och Guds ord, men den är ju inte bara Guds ord, utan den är också människors ord. Och det är där det blir lite problematiskt. Därför att Bibeln har en gudomlig författare, men den har också mänskliga författare. Gud är den yttersta orsaken till Bibeln, men de mänskliga författarna syns också i texten. Vi kan se det genom att Bibelns texter har olika karaktär, stil, vokabulär och språk. Och när Gud kommunicerar med oss så gör han det genom människor. Han har valt att använda mänsklig kommunikation, och det är ju genom den mänskliga kommunikationen som vi har tillgång till Guds kommunikation. Det finns en bibelforskare som heter John Walton, och han brukar säga att Bibeln är skriven för oss men inte till oss. Och det han menar med det är att Bibeln är Guds eviga ord till alla människor i alla tider. Det är Guds kommunikation och har någonting att säga oss. Liksom den har ett budskap för alla människor. Men den är inte skriven till oss. Och det är ganska självklart egentligen. Den är inte skriven på vårt språk, inte i vår tid och inte i vår kultur. Utan den är skriven på ett språk som nästan ingen av oss kan i en helt annan kultur. Så budskapet är allmängiltigt, men formen, språket och stilen är bundet till en viss kultur. Det är ju det sammanhanget där Bibeln är skriven. Så om vi vill förstå de påståendena som Bibeln gör och hur den gör dem, då måste vi försöka att göra sällskap med de ursprungliga åhörarna, de som texten är skriven för. Vad var det författaren försökte säga till dem? Och det är viktigt om vi vill ta Bibeln på allvar, vi tar Bibelns auktoritet på allvar. Då behöver vi ta hänsyn till författarnas världsbild. Hur förstod de världen och vad trodde de om tillvaron? Och då blev det lite knepigt, för att de hade ju inte alls samma kunskap om världen som vi har idag. Utan de hade en helt annan världsbild, förmodligen. Och vi ska återkomma till exakt hur den världsbilden kan ha sett ut. Men frågan är, vad innebär detta i så fall när Bibeln gör påståenden som har med den fysiska verkligheten att göra? Hur kan vi hävda att Bibeln är felfri?
Och då ska vi säga någonting först om hur Bibeln har kommit till, hur den här inspirationsprocessen har gått till. Och vi ska citera en teolog som hette B.B. Warfield, som skriver att Gud använde människor när han inspirerade Bibeln. Och då har jag ett citat här på engelska. Jag la till det här, den här bilden precis innan här när Martin sa att jag hade 40 minuter istället för 30 minuter, så att jag inte hunnit översätta det. Men jag läser den på engelska, så får vi se hur det går då, om ni förstår vad jag säger. Annars har ni ju texten här framför er också. Representations are sometimes made as if when God wished to produce sacred books which he would incorporate his will, a series of letters like those of Paul, for example, he was reduced to the necessity of going down to earth and painfully scrutinizing the men he found there, seeking anxiously for the one who, on the whole, promised best for his purpose. And then violently forcing the material he wished expressed through him against his natural bent and with as little loss from his recalcitrant, alltså motvilliga eller motsträviga characteristics as possible. Of course, nothing of the sort took place. If God wished to give his people a series of letters like Paul's, he prepared a Paul to write them. And the Paul he brought to the task was a Paul who spontaneously would write just such letters. Så Bibelns böcker, menar B.B. Warfield, har inte kommit till genom att Gud har tvingat sig på de mänskliga författarna och fått dem att skriva exakt så som Gud har dikterat för dem, utan Gud har använt sig av de mänskliga författarnas karaktär och naturliga böjelser som Warfield skriver då. Och de här författarna befann sig då i ett historiskt sammanhang som har format dem. Och ju mer vi känner till om historien och deras sätt att se på världen, desto bättre kan vi förstå varför de skrev som de gjorde och vad syftet med texten är. Sen ska vi säga några ord om felfrihet också. Kan det finnas fel i Bibeln? Om svaret på den frågan är ja, vad händer med vår tilltro till Bibeln då? Den frågan måste vi ställa oss. Kan vi lita på någonting som den säger? Om svaret är nej på den frågan, vad händer om vi faktiskt hittar ett fel i Bibeln? Det innebär ju i så fall att Bibeln inte kan vara inspirerad av Gud, om det inte kan finnas ett fel i den och vi ändå hittar ett fel. Så den här frågan måste vi tänka igenom väldigt noga, hur vi svarar på den då. Och frågan är, varför ska vi överhuvudtaget tro att Bibeln är felfri? Var kommer den idén från? Vem har hittat på att Bibeln är felfri? Det är ju inte så att vi läser Bibeln och letar efter fel och sen hittar vi inga fel och drar slutsatsen att Bibeln är felfri. Jag tror inte någon kan komma till den slutsatsen på det sättet. Utan anledningen till att vi tror att Bibeln är felfri, det har ju med Jesu inställning till Bibeln att göra. Jesu inställning till Gamla testamentet. Han verkade ha betraktat Gamla testamentet som ofelbart och därför bör vi också göra det. Och argumentet ser ut ungefär så här då, att allting som Gud lär är sant därför att Gud kan inte ljuga. Jesus är Gud och det innebär då att allting som Jesus lär är sant. Jesus lärde att Bibeln är Guds felfria ord och alltså är Bibeln Guds felfria ord. Det är argumentet i korta drag varför vi ska tro att Bibeln är felfri. Och sen kan man naturligtvis argumentera för var och en av de här punkterna, men det är ungefär så man kommer till den slutsatsen då. Och det här argumentet är ju inte ett cirkelargument då, som man kanske kan få intryck av, utan det förutsätter ju inte i sig att Bibeln är felfri, utan bara att den är historiskt trovärdig som vilket historiskt dokument som helst då. Sen måste vi också fråga oss
Vad blir följderna om det nu skulle finnas fel i Bibeln? Innebär det att Gud inte finns? Innebär det att Jesus inte dog för vår synder? Innebär det att trosbekännelserna är falska? Nej, det innebär ju inte någonting av detta. Därför att den kristna tron är ju sann på grund av att vissa händelser har inträffat historiskt, inte på grund av att de händelserna är nedtecknade. Och vi kan göra vi kan säga så här då, att felfrihet är en väldigt viktig lära, men det är inte en central lära. Och ibland så gör man en liknelse. Filosofen William Lane Craig, han brukar göra en jämförelse med ett spindelnät där våra olika trosövertygelser kan placeras i spindelnätet efter hur centrala de är och efter vad det får för konsekvenser om man plockar bort dem. Och i centrum har vi saker som Guds existens och Jesu död och uppståndelse. Det är ju väldigt centralt, och om det inte skulle stämma, då blir det ju inte mycket kvar av den kristna tron. Och lite längre ut så har vi sånt som Bibelns inspiration, och ännu längre ut Bibelns felfrihet och ofelbarhet. Det är inte om det inte skulle stämma, så skulle spindelnätet börja vibrera och kanske skulle det gå sönder i kanterna, men det skulle inte rasa samman helt och hållet, utan det skulle fortfarande hålla ihop. Så tron, den kristna tron, skulle kunna överleva även om Bibeln inte är felfri. Därför att det är de historiska händelserna som är avgörande för kristendomens sanning, inte den nedtecknade skildringen av de händelserna. Om nu det visar sig att det finns fel, vetenskapliga fel i Bibeln, kan vi då veta någonting om de här historiska händelserna? Ja, det är klart vi kan. Det finns många historiker som vi läser och litar på, i alla fall till stora drag, utan att vi tror att de är felfria. Vi kan ta vilken biografi som helst över en historisk person, och vi kräver ju inte att den ska vara felfri när vi läser den. Så det är inte så att så fort vi hittar ett enda fel så förkastar vi allting. Så man kan tänka sig en apologetisk strategi som jag tycker är ganska bra, att vi behöver inte ifrågasätta Bibelns felfrihet. Och det kommer vara slutsatsen i det jag kommer säga här, att det är inte nödvändigt att göra det. Men samtidigt så behöver vi inte bygga vår apologetik på att Bibeln är felfri, därför att det är inte centralt för den kristna tron. Och det finns två diken man kan hamna i då. Det ena är att man överdriver betydelsen av felfrihet, och då är risken just den här då, att skulle man hitta ett fel så blir ju slutsatsen då kanske att Bibeln inte alls är inspirerad av Gud. Men vi ska inte heller underdriva betydelsen av felfrihet, för att det är en viktig lära. Och det är sant att syftet med Bibeln är att föra oss närmare Gud. Men det finns liksom ingen hermetiskt förseglad gräns mellan andliga fakta och historiska eller naturvetenskapliga fakta i Bibeln. Utan andliga fakta hänger ju samman med historiska händelser och med den fysiska världen. Och om det som vi kan kontrollera inte stämmer, då blir det också svårare att lita på det andliga, som är mycket svårare att kontrollera. Det var ju något som Augustinus påpekade. Så att om det skulle finnas fel i Bibeln, så påverkar det helt klart vårt förtroende för Bibeln. Och det är ju inte oproblematiskt. Så vi ska nu då titta på det här med ofelbarhet och exakt vad man menar med det. Ja, inte exakt kanske, men lite översiktligt av vad man menar med det. Lite mer i detalj i alla fall. Och då finns det två dokument som
evangelikala kristna brukar hänvisa till. Det ena är Lausanne-deklarationen och det andra är Chicago-förklaringen om Bibelns felfrihet. Och då, vi kan börja med Lausanne-deklarationen. Det är ett dokument som har kommit att definiera den evangelikala grenen av kristendomen i världen. Billy Graham tog initiativ till det och John Stott författade större delen av det. Och sen ratificerades det av 2000 evangelikala ledare på 70-talet. Då. Och då står det så här. Vi bekräftar vår tro på både gamla och nya testamentets gudomliga inspiration, sanning och auktoritet i dess helhet. Så som Guds enda skrivna ord utan fel är allt som det påstår och den enda ofelbara rättesnöret för tro och liv. Och då finns det ett litet problem här med den här svenska texten, och det är att översättningen är inte helt lyckad. För på engelska så står det så här. Det är fetstilta att Bibeln är without error in all that it affirms. Och det har då översatts som utan fel i allt som det påstår. Men affirm är ju inte riktigt samma sak som påstår, utan affirm betyder mer bejaka eller bekräfta eller instämma i eller undervisa. Och det är det man brukar mena när man säger att Bibeln är felfri, att den är sann i allt som den bekräftar eller undervisar. Inte att den är sann i allt som den säger. Och det är ju ingen som tror att Bibeln är sann i allt som den säger. För det finns ju falska påståenden i Bibeln. Till exempel Jobs vänner, de tillrättavisas ju av Gud. De talar ju inte sanning. Pontius Pilatus, han hånar ju sanningen. Va? Så Bibeln är inte sann i allt som den säger eller påstår. Ingen tror det. Utan vad man menar med felfrihet är att Bibeln är sann i allt som den bejakar eller undervisar. Och då blir ju frågan förstås, vad är det som Bibeln bekräftar, bejakar eller undervisar? Och det är inte alltid helt lätt att svara på den frågan. Så att där kan man, ha intressanta diskussioner om vad är det egentligen som Bibeln vill lära oss. Det andra dokumentet heter Chicago-förklaringen om Bibelns felfrihet. Och det skrevs av ungefär 300 evangelikala ledare också på 70-talet. Bland annat Francis Schaeffer och J.I. Packer, R.C. Sproul med flera. Och då står det så här, delar av det översatt till svenska. Eftersom skriften är helt och verbalt given av Gud är den utan fel eller brist i all sin undervisning. Här kommer ordet undervisning då. Inte mindre i vad den säger om Guds handlingar i skapelsen, om världshistoriens händelser och om dess egna litterära ursprung under Gud, än i sitt vittnesbörd om Guds frälsande nåd i enskilda liv. Vi förnekar att Bibelns ofelbarhet och felfrihet begränsas till teman som gäller andlighet, religion eller återlösning och utesluter dess påståenden inom det historiska och vetenskapliga området. Så Bibeln är ofelbar och felfri i sin undervisning, och det gäller frågor som har att göra med skapelsen och världshistoriens händelser i den mån som Bibeln undervisar om det. Så frågan blir ju återigen, vad är det som Bibeln undervisar då om skapelsen och vetenskapen? Det kan man som sagt fundera kring. Och sen står det så här, och det här är då också på engelska. Om jag försöker översätta då, så står det, vi hävdar att kanonisk skrift alltid bör tolkas utifrån att den är ofelbar och felfri. Det här är Google Translate, så att får ni ha hänsyn till då. Men när vi avgör vad den gudsinspirerade författaren bejakar i varje passage måste vi uppmärksamma dess uttalanden och dess natur som mänskliga produkter. Inspirationen använder sig Gud av kulturen och konventionerna i författarens sammanhang. Ett sammanhang som Gud kontrollerar i sin suveräna försyn. Det är ett missförstånd att föreställa sig annorlunda. Så det här är Chicago-förklaringen, och den betonar då vikten av att vi måste läsa texten i sitt historiska sammanhang.
just för att den mänskliga författaren befann sig i ett historiskt sammanhang. Och då måste vi tänka på vilka konventioner och vilken kultur var det som gällde då. Och så står det så här: history must be treated as history, poetry as poetry, hyperbole, en metafor, alltså retoriska överdrifter och metaforer som hyperbole and metaphor, generalization and approximation as what they are and so forth. Och så måste man ta hänsyn till skillnaderna mellan litterära konventioner på Bibelns tid och på vår tid. Det kan ha funnits olika genrer, till exempel sånt som protohistoria eller mytohistoria. Det är genrer som inte används idag men som verkar ha varit ganska vanligt hos, inte bara hos israeliterna utan även hos andra folk som levde i närheten då, i Mellanöstern. Så de hade litterära konventioner som var annorlunda än våra, där man återberättade historiska händelser i en annan ordning än de inträffade och man citerade texter utan att vara helt bokstavlig i sina citat. Och så skriver man: when total precision of a particular kind was not expected nor aimed at, it is no error not to have achieved it. Så ofelbarhet har inte att göra med att Bibeln uppfyller moderna krav på precision och exakthet, utan att den uppnår det syfte som författaren strävar efter. Och sen kan det då finnas i Bibeln fenomenologiska naturbeskrivningar, alltså beskrivningar av hur naturen ser ut att vara för en mänsklig betraktare, även om de inte är objektivt vetenskapligt korrekt. Och det kan finnas rapporter om falska påståenden och lögner och så vidare. Så det här är inte heller problem för läraren om ofelbarhet då, enligt Chicago-förklaringen. Så vi kan säga då att det här med att Bibeln är felfri, en del kanske skulle säga att här finns ju en massa kryphål i detta, men man kan också se det som att det är en ganska nyanserad lärare som inte talar om svaret på alla frågor på förhand, utan som tvingar oss att studera texten noga, helst på originalspråk. Och som tvingar oss att fundera kring vad är det som texten verkligen vill undervisa oss och som den bejakar, inte bara vad den säger. Och den tvingar oss att sätta oss in i vilken kulturell miljö som texterna skrevs i och olika litterära stilgrepp då. Så om vi ska ta några exempel, så vi kan börja med någonting enkelt. Då står det så här i skapelseberättelsen: ormen säger, till Adam och Eva, ni ska visst inte dö. Är det sant eller är det falskt? Nej, det är ju inte sant det som står i Bibeln här, för ormen ljög ju. Men det som texten bejakar, nämligen att ormen är en lögnare, det är sant. Och det är ju det som är det avgörande då, är det sant det som texten bejakar. Ett annat exempel: när ni kommer, står det i Jesaja, brister berg och höjder ut jubel, markens alla träd klappar händer. Är detta vetenskapligt sant, att berg jublar och träd klappar händer? Och då skulle jag säga så här, att det är inte en meningsfull fråga om det är vetenskapligt sant, därför att det är inte ett vetenskapligt påstående. Det handlar inte om geologi eller botanik, utan det, Bibeln innehåller många olika stilar: poesi, historia, satir, allegori och metaforer. Och det här måste vi då ta hänsyn till, annars så gör vi bort oss när vi försöker tolka Bibeln då. Så detta ska inte läsas som en vetenskaplig text. Och ett annat exempel som kanske är lite klurigare, det är när Jesus undervisar om Guds rike och så säger han så här: vad ska vi likna Guds rike vid? Vilken liknelse ska vi använda? Det är som ett senapskorn. När man sår det är det minst av alla frön på jorden.
Och förmodligen syftade Jesus då på svartsenap som växte i Israel. Och problemet är ju här att det finns växter, till exempel orkidéer, som har mindre frön än vad svartsenap har. Men då säger jag Chicago-förklaringen och Lausanne-deklarationen att vi måste bedöma hyperbol, alltså retoriska medvetna överdrifter, som just hyperbol och inte som vetenskapliga påståenden. Och det här skulle kunna vara ett bra exempel på det, att Jesus här gör en retorisk överdrift som inte var avsedd att förstås bokstavligt. Man skulle också kunna tänka så här att vilken grad av exakthet är det som eftersträvas? Vad är det för referensram? Jämför Jesus med alla växter i hela världen, eller jämför han med dem som åhörarna var bekanta med? Och så vitt jag vet så var det ingen som odlade orkidéer i det gamla Israel, så det kan mycket väl ha varit så att det här var de minsta fröarna som fanns i Israel. Och en tredje aspekt då som William Lane Craig brukar betona när han pratar om det här bibelstället, det är ju återigen det som Lausanne-deklarationen och Chicago-förklaringen säger, att Bibeln är felfri betyder att den är felfri i det den lär och undervisar och inte allt som den säger. Och det som Jesus undervisar här, det är inte botanik, utan det är en lektion om Guds rike. Och uttrycket litet som ett senapsfrö, det var ett idiomatiskt uttryck som man använde för att beteckna någonting som var litet eller omärkbart. Det är innebörden av det uttrycket, va? Så det är ett mycket naturligt och uttryck för att beskriva Guds rike i det här sammanhanget, och det är inte en beskrivning av botanik. Så det är inte ett vetenskapligt fel. Ytterligare några exempel från biologin då. Det är från tredje Mosebok där det står om rena och orena djur. Av de djur som idisslar och av de som har kluvna klövar ska ni inte äta dessa. Klippgrävlingen, till den idisslar visserligen men har inte kluvna klövar. Den ska vara oren för er. Haren, ty den idissla visserligen, men har inte kluvna klöva. Den ska vara oren för er. Ja, vad är problemet här? Ja, problemet är ju att harar och klippgrävlingar idisslar inte. Så ur ett strikt biologiskt perspektiv så är ju detta inte korrekt, va? Idisslar är ju en särskild grupp av däggdjur. Den gruppen heter ruminantia på latin, och det är djur som har 3 eller 4 magar och som tuggar maten flera gånger. Och det gör ju inte klippgrävlingar och harar. Så här verkar ju författaren ha fel då. Men frågan är ju om författaren verkligen försöker ge en modern biologisk klassificering av djuren. Det tror jag inte är fallet, utan detta är inte en modern vetenskaplig artikel som beskriver biologisk systematik, utan det som författaren sysslar med, det är ju så kallad folktaxonomi. Och vad är folktaxonomi då? Det är någonting som man kan ställa i kontrast till en vetenskaplig taxonomi, och folktaxonomi, och det är någonting som vi skapar hela tiden. Det är ett sätt att organisera växter eller djur efter utseende och beteende på ett sätt som inte är helt vetenskapligt och som inte speglar evolutionära förhållanden då, som man baserar modern taxonomi på. Och exempel på sån folktaxonomi, det är buskar, skalbaggar, hovdjur, pälsdjur, småfåglar, tamboskap, fiskar, packdjur. Det här är inte strikt naturvetenskapligt avgränsade grupper, utan det här är liksom folktaxonomiska grupper som vi använder och som vi har skapat för att det ska bli lättare att beskriva olika grupper av djur.
Och enligt den folktaxonomin som författarna använder så är det ju mycket möjligt att haren och klippkrävningen ska räknas som idisslare, därför att när de äter så rör de käken i sidled så att det ser ut som att de är idisslar, även om de inte har flera magar. Och för en israelit som var ute i vildmarken och letade efter mat så var det mycket mer praktiskt med folktaxonomi än med en evolutionsteoretiskt baserad taxonomi. Därför att då slapp man fundera, är det här djuret rent eller orent? Ja, men det syns på hur den tuggar. Och då kallar vi dem för idisslar. Och enligt Chicago-förklaringen så är felfrihet, det är fullt förenligt med såna här fenomenologiska, så utseendemässiga beskrivningar då av naturen. Och det betyder att vi fortfarande kan säga att Bibeln är felfri om vi läser den i sitt sammanhang. Och så som författaren verkar ha menat med den här texten och inte försöker tvinga på den någon modern vetenskap. Ett annat exempel, återigen från Gamla testamentet, det här har att göra med när templet skulle byggas. Och då står det så här. Hiram gjorde också havet i gjutet arbete. Det var 10 alnar från den ena kanten till den andra, helt runt. Ett snöre som var 30 alnar långt mätte omkretsen. Och vad är problemet med detta då? Om man har ett snöre som är 30 alnar i omkrets och sen 10 alnar i diameter, då får man ett förhållande som blir 3. Men det kan man tycka att det borde det inte bli. Det borde bli 3,14 pi. Och då har en del kritiker sagt att det här har Bibeln fel, för den säger att pi är 3, men pi är 3,14. Och det finns mycket man kan säga om detta, men frågan är ju förstås vilken grad av exakthet som författaren vill uppnå. Chicago-förklaringen säger ju att även i en felfri bibel så kan vi förvänta oss approximeringar eller avrundningar. Om man inte strävar efter exakthet så är det ju inte ett misstag att inte uppnå det. Och det är ju tur, för att annars hade Bibeln aldrig kunnat skriva om hur stort det här vattenkaret var, för hur många decimaler finns det i pi? Ja, men det finns ju oändligt många decimaler i pi. Så 3,14 är ju procentuellt sett en lika stor avrundning som 3. Oavsett hur många decimaler som bibeltexten hade räknat upp så hade det aldrig kunnat bli exakt rätt. Så att avrunda till 3 värdesiffror, det räcker kanske inte för att bygga James Webb-teleskopet, men det räcker för att konstruera vattenkaret i det hebreiska templet. Så utifrån det syftet som texten ska användas till så är det en helt adekvat avrundning då. Och sen kan man ju också fundera på det här med värdesiffror, och om ni kommer ihåg mattelektionerna i skolan så kan man inte få fler värdesiffror i resultatet än vad man har från början. Och då kan man tänka att 30 har en värdesiffra, 10 har en värdesiffra, och alltså måste ju kvoten då svaras ut med en värdesiffra. Så detta kan man ju inte räkna som ett vetenskapligt fel, därför att det eftersträvas ju inte någon vetenskaplig exakthet. Det här är ett ämne som är lite klurigare och som blir lite mer abstrakt. Och det har att göra med vilken världsbild som Bibelns författare hade. Och exempelvis skriver Paulus så här: för att i Jesu namn alla knän ska böja sig i himlen och på jorden och under jorden. Och då är det en ganska vanlig uppfattning bland teologer att förr så tänkte man sig den kosmiska geografin som så att jorden stod på pelare. Människor levde i mitten och helvetet var i underjorden. Ovanför människans domän så fanns det en kupol, fästet, och så fanns det vatten ovanför fästet, och det är klart, för det kommer ju ner när det regnar. Och solen och månen och stjärnorna var innanför det här fästet.
Hur ska man se på detta, den här typen av bibeltexter som verkar spegla en sådan här världsbild som vi idag vet är felaktig? Och det finns olika sätt, och jag ska beskriva två sätt här då. Och nu gäller det att hänga med, för nu blir det lite komplicerat kanske, tycker jag i alla fall. Och det första sättet att hantera detta, det är att man tänker att Gud har ackommoderat eller anpassat sin uppenbarelse till den vetenskapliga bild som, av världen som rådde i Mellanöstern när texten skrevs. Och lät författaren då använda den bästa tillgängliga vetenskapen som fanns då för att förmedla ofelbara andliga sanningar, men de vetenskapliga beskrivningarna är fel. Till exempel att Bibeln bejakar då, lär ut att det finns en solid kupol av vatten kring jorden, vilket ju inte stämmer. Men det är okej, därför att syftet med Bibeln är inte att lära ut vetenskap då, enligt det här synsättet. Och det ligger ju en del i detta, för att det är ju sant att Gud måste ju alltid anpassa sitt språk när han vill uppenbara någonting för oss ändliga och begränsade människor. Och dessutom är det ju sant att poängen med Bibeln är ju i allmänhet inte naturvetenskap, utan det andliga, hur vi ska komma nära Gud. Och två personer som försvarar den här synen, det är Dennis Lamoureux och Peter Enns, två teologer eller bibelforskare då. Ett annat synsätt, det är ett alternativt synsätt på hur Gud har anpassat sig. Och det har bland annat Greg Beale och Andrew Locke. Och de menar att Gud har i Bibeln använt uttryck som är typiska i en viss tid och miljö utan att samtidigt bejaka det som vi nu vet är vetenskapligt fel. Till exempel att Gud använder då i himlen och på jorden och under jorden som en tidstypisk synonym eller metafor, om man så vill, eller ett idiomatiskt uttryck för hela skapelsen, du syftar på hela skapelsen, med syftet då att förmedla en ofelbar andlig sanning, men utan då att bejaka att detta skulle vara ett vetenskapligt påstående, alltså ett påstående om hur världen faktiskt är beskaffad. Och det här kan man ju tycka att det är en hårfin skillnad, och det är det i någon mån då, va? Utmaningen med det andra synsättet är kanske framförallt att förklara vad det är egentligen skillnaden mellan de här två synsätten då. Och en ytterligare utmaning är att det kan mycket väl ha varit så att människor på den här tiden faktiskt trodde att universum bestod av tre våningar. Paulus kanske trodde det vet vi inte. Men att det ändå inte är det som Paulus försöker förmedla med den här frasen, utan att i just det här sammanhanget så använder han det som ett idiomatiskt uttryck för att beteckna hela skapelsen. Och det gäller ju även om den här frasen i sig etymologiskt kan spåras tillbaka till hur man faktiskt trodde att världen var konstruerad. Man kanske sa i himlen och på jorden och under jorden därför att man trodde att världen bestod av tre våningar. Men just här så använder Paulus det för att syfta på hela skapelsen utan att försöka säga någonting om tillvarons fysikaliska uppbyggnad. Så det här är två synsätt. Antingen att bibeltexterna bejakar en felaktig naturvetenskap, men det är inget problem för Bibeln är ingen vetenskaplig text utan en andlig. Alternativt att bibeltexterna använder personer som kanske har en felaktig världsbild och detta speglas i språket. Men
utan att därmed försvara den primitiva vetenskapliga världsbilden i bibeltexterna. Och då menar jag till exempel Dennis Lamoureux och Peter Enns att människor på den här tiden trodde att världen var exakt så som den såg ut. Det har Dennis Lamoureux skrivit. Så att när de till exempel såg då att solen förflyttade sig över himlen så trodde de verkligen att den gjorde det. Att solen rörde sig under en stationär kupol. Men när vi säger att solen går upp och ner så förstår vi att det inte är bokstavligt. Men de trodde att det var bokstavligt. Det skriver Peter Enns. Och då kan man invända mot detta att dels så är det väldigt svårt att veta hur den kosmiska geografin såg ut för 2000 år sedan, vad människor faktiskt trodde, därför att de flesta människor var inte kosmologer och vi vet inte vad mannen och kvinnan på gatan trodde, och i många fall är det svårt att veta även vad de professionella kosmologerna trodde då. Och sen måste vi också komma ihåg att det är det skrivna ordet som är inspirerat och inte författarens alla tankar på det här området. Författaren kan mycket väl ha trott felaktiga saker om universum och hur det var uppbyggt. Men utan att försvara det i bibeltexten. Så till exempel om författaren då observerade att solen rör sig över himlen och skriver ner det. Solen går upp och solen går ner, det säger vi ju då, och det sa man då. Dennis Lamoureux menar att skillnaden är att då trodde man att det faktiskt var solen som rörde sig över himlen, en geocentrisk världsbild. Men då kan man svara, jaha, en sen då. Varför författaren tror att solen rör sig över himlen, det ligger ju utanför texten. För det är ju inte författarens motivering eller världsbild som vi ska bedöma, utan den fenomenologiska beskrivningen eller vad syftet är med texten. Alltså författaren kan då ha använt uttrycket i himlen och på jorden och under jorden som ett idiomatiskt uttryck, ett bildligt uttryck för att beteckna hela skapelsen. Och vad han trodde om skapelsens struktur har ingen betydelse för Bibelns felfrihet. Kanske trodde han att universum hade tre våningar, men samtidigt använde det här uttrycket idiomatiskt då, utan att bejaka den världsbilden som han hade då. Så frågan blir ju återigen, vad är det som författaren vill undervisa oss med texten? Och bevisbördan här tycker jag faller på den som säger att författaren försvarar en världsbild som vi nu vet är felaktig. För hur vet vi det? Kanske hade han en felaktig världsbild, men utan att författaren försöker beskriva den i texten, utan istället använder tidstypiska uttryck för att tala om någonting annat, till exempel skapelsen som helhet då, inte hur den är uppbyggd. Ja, det finns mycket man kan säga om detta. Det står på olika ställen att stjärnorna ska falla från himlen. Och det här hänger också samman med det vi har sagt. Dennis Lamoureux menar att det här bevisar då att man tänkte sig stjärnorna som ljuspunkter på en kupol och att stjärnorna föll ner därifrån. Och då skulle jag vilja svara så att ja, det kanske man trodde, men det spelar inte så stor roll, för det är nog inte det som den här texten handlar om, utan detta är en judisk apokalyptisk text, och den sortens litteratur är ju ökänt poetisk och svårtolkad. Och i sån text så är det ganska vanligt att stjärnor symboliserar onda människor eller fallna änglar då, och det är förmodligen det som de här texterna handlar om. Det är inte en beskrivning av den astronomiska geografin. Ytterligare ett ämne här då är att jorden skulle vara platt. Och nu börjar vi närma oss avrundningen på det här då, men det här, jag tycker det här är
exemplet belyser flera olika sätt att hantera den här typen av texter. Det har ju varit känt väldigt länge förstås att jorden är rund och att den inte är platt, men kanske trodde några av Bibelns författare ändå att den var platt. Det är väl möjligt. Och då får vi komma ihåg att det är inte det som är det viktiga som vi har sett, vad författaren faktiskt hade för världsbild, utan frågan är, försvaras en platt jord i Bibeln? Och då står det så här i Jesaja bok: han ska höja ett fälttecken för folken, förena de skingrade av Israel och samla de kringspridda av Juda från jordens fyra hörn. Och jorden kan ju bara ha hörn om den är platt. Så då är argumentet här att det här handlar om en platt jord. Det är en världsbild som försvaras i Bibeln. Men då får man ju återigen komma ihåg att det här är en apokalyptisk text som handlar om den yttersta tiden, och sådana texter är ofta poetiska. De ska man ofta inte förstå bokstavligt. Och en annan aspekt här som Greg Beale tar upp, det är att israeliterna såg kosmos, universum, som ett slags tempel faktiskt, som Guds boning. Och templet i Jerusalem var en slags miniatyr av det här kosmiska templet. Och då skulle man kunna förstå det här då, skriver Greg Beale, som att det är tabernaklets eller templets fyra hörn som används som en bild på kosmos. Och det betyder att vi ska inte förstå detta som att det är jorden som har fyra hörn, utan som att tabernaklet eller templet har fyra hörn. Och detta används då som en representation för skapelsen. Så skulle man kunna tänka kring den texten. Sen står det också i Jesaja på ett annat ställe: du som jag hämtade från jordens ände, kallade från dess bortersta hörn. Har jorden några ändar, några hörn? Ja, man får ju fråga sig då, vad är referensen här? Det hebreiska ordet eretz har olika betydelser, och den vanliga betydelsen är ju inte jorden som helhet, jordklotet, utan faktiskt ett begränsat landområde. Så det troliga här ju är att Jesaja talar om ett landområde och inte om jordens tredimensionella form då. I Matteus evangeliet så visar djävulen alla riken i världen för Jesus, och då säger en del att det här är bara möjligt om jorden är platt, alltså försvarar Bibeln en platt jord. Men man kan ju också tänka sig att det är en vision som Jesus blir visad. Det skulle det kunna vara. Eller så är det en sån här hyperbol, en retorisk överdrift som inte är avsedd att förstås bokstavligt. Så vad detta visar då, de här exemplen, det är att det finns väldigt många lager i de här texterna, och det är ju absolut inte så att vi behöver ge upp tron på Bibelns felfrihet bara för att vi hittar något som verkar vetenskapligt skumt. Utan gräver man lite djupare i texten och i det historiska sammanhanget, så ser man ofta att författaren faktiskt har rätt i det som han försöker kommunicera. Och jag till det som heter take home message, som jag har fått lära mig att man ska ha på varje presentation. Vad är det jag har försökt visa här då? Det är att inspiration är en egenskap hos texten och inte hos författaren. Inspiration är en egenskap hos texten, inte hos författaren. Och då är det slutresultatet som är inspirerat och som är felfritt. Inte allting som författaren kan ha
tänkt på, den här på det här området eller vilken världsbild han eller hon hade. Det är inte det som är det relevanta. Felfrihet är en viktig lära, men den är inte central och den är inte avgörande för kristendomens sanning, utan det är historiska händelser som är centrala för kristendomens sanning, inte att de är nedtecknade. Jesus hade kunnat dö och uppstå utan att det någonsin blev nedskrivet. Och så finns det en viktig distinktion som vi behöver göra då mellan vad texten säger och vad texten bejakar. Med hänsyn till syfte, sammanhang, genre, litterära tekniker och alla de här nyanserna, finns de med i de här dokumenten som man brukar hänvisa till när man talar om felfrihet, nämligen Lausanne-deklarationen och Chicago-förklaringen om Bibelns felfrihet. Och vi kan inte helt säkert veta hur bibelförfattarnas världsbild såg ut. Och dessutom så är det inte alls säkert att syftet med de olika texterna är att försvara den här världsbilden, utan det behöver man bedöma i varje enskilt fall då. Så slutsatsen är att, som jag tror att vi kan dra, det är att vi är inte i ett läge där vi behöver sluta tro på Bibelns felfrihet. Men om vi någon gång skulle hamna där, så skulle det inte vara en katastrof för tron, därför att kristendomens centrala anspråk är oberoende av detta.